¿Tuvo Gax a Klaus ahorita Slum, por ejemplo? ¿O anda yo sé que hubo en el tiempo? ¿Qué formen? Och som vanligt så använder jag mig av den här länken som finns i ert frontrum. Och vi ska lösa andragradsekvationer av alla typer, som det står. Vilket i praktiken innebär att det kanske inte nödvändigtvis är PQ-formeln som är den snabbaste vägen. Men ja, det tänker jag bortse från, utan istället använda mig av PQ-formeln. Eftersom vi ska försöka öva på den. Och första steget i PQ-formeln, ja, det är att skriva om på den så kallade normalformen. Den här är inte i normalform. Därför att på en normalform ska två saker vara uppfyllda. Dels ska man ha lika med 0 och dessutom ska man ha en etta framför x2. Här har vi en tvåa framför x2 och dessutom inte alls lika med 0. Så vi måste kasta om. Låt oss ta det i två steg då. Nu har vi lika med 0-delen klar. Perfekt. Låt oss nu fixa ettan framför x2. Perfekt. Nu är det alltså normalform. Nu båda de här sakerna klara. När vi sedan har normalform, då ska vi försöka använda PQ-formen. Antingen minns man den utantill eller så tittar man på formelbladet. Men jag tycker man med fördel kan försöka tänka på vad de här bokstäverna står för snarare än att försöka ja, rapa upp dem som ren algebra. Det får det ofta att verka svårare. Det man i praktiken behöver när man har en normalform är att titta på siffran framför x, det vill säga minus 2 i det här fallet, och titta på den siffran som inte har något x. Vilket i det här fallet är en nolla. Den brukar i formen heta P och den här vektorn brukar heta, nej, den brukar heta Q och den här vektorn brukar heta P. Om man nu vill använda sig av formen, tänker rakt av. Men om man väl har den i normalform så ska man alltså titta på siffran framför x, dela den på 2. Tvåan ska delas på 2 och byta tecken. Minuset ska skrivas som ett plus. Därefter kommer den stora feta kvadratroten och i den ska det finnas plats för två grejer. Dels siffran man just skrev i kvadrat kommer alltid vara positiv, därför behöver man inte bry sig om det var minus eller plus. Och sen siffran utan x med ombytt tecken, och i det här fallet är det bara nolla. Kanske är lite, egentligen inte optimalt att använda PQ-formen här, men det funkar med PQ-formen i alla fall. När man har kommit så här långt, då förenklar man. Och i det här fallet var det inte så svårt förenkling. 1 plus minus 1. Eller 1 plus minus roten ur 1, som är samma sak som 1 plus minus 1. Så de två lösningarna kan vi då läsa på två olika rader. Plus minus tolkas som ett plus, eller plus minus tolkas som ett minus. 1 plus 1 är 2 och 1 minus 1 är 0. 2 och 0. Och den här uppgiften hade ju gått att lösa till exempel med nollproduktmetoden. Och då hade det förmodligen gått fortare. Men det här är ett väldigt bra sätt att visa att PQ-formen funkar alltid, även i de situationer där det inte är den mest optimala, den snabbaste lösningen. Så är det ändå alltid en fungerande lösning. Okej, låt oss ta en till. 3x2 minus 18x plus 24 lika med 0. Första frågan, är det här i normalform? Nej, det är det inte. Detta därför att det står 3 framför x står termen. Den här rackaren gör att det inte blir normalform. Låt oss därför dela med 3 så att vi får x2 minus 6x plus 8 lika med 0. Nu har vi normalform. Och då är det bara att köra PQ-formen rakt av. X lika med siffran framför är en minus 6a. Vi delar den på 2, får vi en 3a och byter tecken, får vi plus istället för minus. Plus minus, stora feta kvadratroten, och i den ska vi ha plats för två grejer. Dels siffran vi just skrev i kvadrat och sen ska den här rackaren, den siffran som inte har något,
X, den ska stå här och så ska man byta vektor i den. Många saker att komma ihåg, men det brukar komma ganska naturligt efter ett tag. Där ska återstå förenkling, 9 minus 8, ja, 3 plus minus kvadratroten är 1. Fortfarande 1 av de två lösningarna. Får vi genom att utläsa plus minus, som det faktiskt är, det vill säga två rader. 3 plus 1 är 4, 3 minus 1 är 2. 4 och 2. Och när det gäller de här graferna som poppar upp så tänker jag, kommer det vara en naturlig fortsättning sen att börja fundera på hur man skulle kunna lösa det här grafiskt. Men dit har vi inte riktigt kommit än. Så nu kör vi den rena algebraiska lösningen. Det kan jag också vara bra att kommentera att här i alla de här lösningarna så har jag lagt den omskriven på normal form. Som är lite speciella så att man i alla fall vet om det steget var rätt. X2 minus 6, x plus 8 lika med 0. Och det var ju precis den normalformen vi hade. Yes, låt oss köra en till. Radera det gamla. Plopp. Minus 2x2 lika med minus 20x plus 50. Är den i normalform? Nej. Inte normalform här heller. Det är absolut ingen lika med 0. Och det är heller ingen 1 framför x2. Låt oss ta dem en i taget. Jag brukar alltid börja med att fixa lika med nolldelen först. Men det är ju i högsta grad en smaksak. Nu har vi bakat för lika med noll. Nu behöver vi bara fixa en etta framför x2. Alltså dela med minus 2. Dela med minus innebär att man ska byta tecken. Men dessutom ska det halveras. Så plus 20 delat med minus 2 blir minus 10. Minus 50 delat med minus 2 blir plus 25. Lika med 0. Och nu även det vi pekar i formen därför att nu har vi fixat. Plus 1 framför x2. Och vi har med andra ord lyckats få det i normal form. Pekar i formen säger att vi nu ska titta på siffran framför x. Som är minus 10, delar den på 2, det blir 5 och byt tecken. Därefter ska vi ta den siffran vi skrev, radera och sen ska vi skriva av den där siffran plus 25 och byta tecken. Sen förenkla. 5 plus minus 25 minus 25. 5 plus minus roten i 0. Nu roten i 0, den är bara 0. Så de här två lösningarna 5 plus 0 och 5 minus 0 är båda 5. Och det här man brukar kalla en dubbelrot. För båda lösningarna blir exakt likadana. Och då kan man undra, är det verkligen två lösningar? Det är en filosofisk fråga, men rent matematiskt så är det absolut två olika lösningar. Och tittar man på grafen till just en sån här dubbelrot så kan man då se att det här råkar bli en dubbelrot därför att den här nollan infinner sig precis i den lilla, lilla punkt som är allra högst upp på den där böjen. Även här kan vi jämföra vår normalform. Det där ska jämföras med det där. Kommer vi såg att det var ju precis detsamma. Vi kör ett till. Exempel, rensa tidigare. Och så tar vi minus 2x2 minus 4x minus 2 är 0. Jaha, det var inte normalform. Vi behöver fixa till lika med 0. Men det var redan klart. Lika med 0 är fixat. Vi måste bara se till att det blir plus 1 för x2. Det vill säga dela på minus 2. Plus 4x. Eller minus 4x ska delas på minus 2, det blir plus 2x. Minus 2 ska delas på minus 2, det blir 1. Så nu har vi normalform. Och därefter kunde man se tecken-formen. X lika med, siffran framför x. Plus 2, halvera den och byt tecken. Plus minus, siffran vi just skrev i kvadrat. Observera att jag struntar i att det var minus 1 i kvadrat. Eller plus 1 i kvadraten för att det blir ändå positivt
Det är så många som vill skriva minus här och så tror man att det här kommer bli minus ett där inne. Därför tänker jag ha som tumregel att aldrig någonsin blanda in några minustecken där inne. För det kan aldrig bli negativt när man kvadrerar för någonting. När man har kommit så här långt så tittar man på siffran som inte har x, en etta, och så byter vi tecken. Minus 1 plus minus 1 minus 1. Minus 1 plus minus roten är 0. Minus 1 plus minus 0. Återigen ett exempel på sådana här grupper. Minus 1 plus 0, minus 1 minus 0. Båda blir minus 1. Här borde vi alltså kunna tänka till, hur kommer grafen se ut? Ja, den kommer precis i den där lilla spetsen längst ner att nudda x-axeln. Om vi nu har räknat rätt. Och det hade vi gjort. Spetsen längst ner, sa jag. Snarare spetsen högst upp. Men där har vi det. Låt oss ta ett exempel till och hoppas att det inte blir en dubbelrot igen. För det blir lite fantasilöst. Ja, vi fick en sån här. Minus 3x2 plus 9x lika med 0. Inte heller här var det i normalform. Sällan man får normalform och bara slumpar siffror så här. Vi har redan lika med 0. Vi måste bara fixa en etta framför x2. Det vill säga dela på minus 3. x2 minus 3x är lika med 0. Och därefter PQA, därför att nu har vi normalform. X lika med siffran framför x minus 3, den ska vi dela på 2. Minus 3 delat på 2. 3 delat på, titta bara på siffran och sen byt tecken. Plus minus siffran vi just skrev i kvadrat. Och då infinner sig en sån här brakräkning som brukar vara mindre populär bland många. Och nu ska vi titta på siffran som inte har något x. Och den är ju där. Den är ju ingenting. Det vill säga, vi har ingenting att skriva av. Alltså bara en nolla. Vi kommer få situationen 3 halva plus minus roten är 3 halva i kvadrat. Som förstås tar ut varandra. Så här får vi 3 halva plus minus 3 halva. Och våra två lösningar omskrivna separat. 3 halva plus 3 halva. Ja, det blir två stycken 3 halva. Två halvor blir en hel. Två halva treor blir en hel trea. Och på samma sätt, två halvor som slår ut varandra blir en noll. Noll och tre. Och där har vi löst den. Även den här skulle vi kunna lösa betydligt snabbare med hjälp av nollproduktmetoden. Bryt ut minus 3x och vi får tydligt två faktorer. Den ena leder till 0 och den andra leder till x lika med 3. Jag kör ett exempel till. Så ser vi hur det här landar. Minus 1x2 minus 20 lika med minus 9x. Jag inte heller den här. Det var i normalform. Så vi behöver på något vis skriva om det till normalform. Antingen gör man det allt på ett steg eller så gör man det i två steg. Och min vana trogen så gör jag det i två steg. Först fixa lika med nolldelen och därefter fixa x2-delen. Plus 1 framför x2 innebär att vi ska dela allt med minus 1. Det vill säga bara byta tecken. Samtidigt passar jag på att skriva dem i den ordningen som man är van vid. Så att man lättare kan använda PQ-formen utan att bli förvirrad. Det vill säga sätta x2 först och sen x och sen den utan. Normalformeln är nu klar. Låt oss då bara använda PQ-formeln. Siffran framför x är minus 9. Den ska vi dela på 2. Och byta tecken. Titta alltså bara på 9 och därefter fixa tecknet. Sen ska vi kvadrera det här. Siffran vi just skrev ska kvadreras. Sen ska vi skriva av 20 och byta tecken. 9 halva plus minus roten är 81 fjärdedelar minus 20. Jag
hur gör vi här då? Vi får lite bråkräkning. Ja, vi måste göra om 20 fjärdedelar. Det är 80 fjärdedelar. Så här ska 81 fjärdedelar minus 80 fjärdedelar. Vilket är samma sak som en enda fjärdedel. Och det här är samma sak som att man tar roten och följer det och nämner var för sig. Så vi får 9 halva plus minus 1 halv. Och vi kan nu dra slutsatserna på båda lösningarna. Är 9 halva plus 1 halv 10 halva eller 5 som man ofta brukar säga. Och 9 halva minus 1 halv. Fantastiskt. 4 och 5 borde vara lösningarna i den här. Och det stämde, även om det blev lite plottrigt i mitt bläckande. 4 och 5 var lösningarna här. Vi kör ett avslutande exempel för den som har orkat kolla så här länge. Minus 2x2 minus 50 är lika med minus 20x. Inte heller den här var i normal form. Då har jag med lika med 0 och därefter x2-delen. Dela allting med minus 2. Och nu bytte jag inte ordning på det, så låt oss göra det i en egen rad. Så här. Därefter kan vi då använda pekformen och titta på siffran för x, den är minus 10, dela 10 på 2 och byt tecken. Kombinera den och skriv av den här. 5 plus minus 5 minus 5, 5 plus minus 0. Det var återigen en dubbelrot. 5 plus 0. 5 och det här kommer alltså vara en sur gubbe där allra toppen på munnen, eller om man nu ska säga, råkar gå precis i x-axeln. Så någon slags skiss av hur det här kommer se ut kommer troligtvis att vara något sånt här. Där den här siffran är 5. Låt oss kolla om denna profetia stämmer. Ja, men titta. Den såg väl hyfsat. Hyfsat rätt ut. Även om det är lite grötigt att se i den här kladdiga världen. Men där har vi visat det. Och nu känner jag att det räcker nog med exempel på PQ-formen. Så att jag hoppas att den som har kollat på det här och känt sig osäker på förhand kanske känner sig något tryggare nu. Lycka till!